Fårens ull har den egenskapen att den direkt kan tovas till ett tyg. Tovning är en mycket gammal teknik som har använts på många platser i världen. Man har till exempel tillverkat tält, stövlar, mattor. I Sverige har vi främst i de nordligare delarna av landet mest använt tekniken för att tillverka sockor, men också hattar och vantar. Vi ska träffa museipedagog Camilla Sandahl som ska visa oss hur man tovar ett par sockor. Hej, jag heter Camilla Sandahl. Jag ska visa hur man tovar. Och jag tänker att jag ska göra en sån här socka. Och det man börjar med då är att man ska karda ullen så att alla fibrer hamnar åt rätt håll. Och jag använder sådana handkardor. Ullen här är lite krusig, den som jag använder nu, men all ull filtar sig ganska bra. Så nu lägger jag ut de här ullstaplarna med den klippta delen uppåt. Man ser att det är jämnt avklippt här och en liten spets längst ner. Sen ska man inte ta för mycket för då blir det ganska besvärligt att karda, så som alltid lagom är bäst. Nu är den här färdigkardad och jag lossar den lite försiktigt och bara trycker ihop den lite lätt, så har jag ett fint kardflor här. Och det är bra om jag har de här lite avlånga plattorna så här i den här formen sen när jag lägger ut det jag ska tova. Så där är en färdig. Låter jag den ligga här för att här har jag en korg där jag har kardat tidigare det som jag behöver till en sån här socka. Det är ungefär 70 gram ull. Det man behöver förutom själva ullen är varmt vatten, ungefär 40 grader. Och såpa i vattnet, en matsked, sådär 10 milliliter. Ska man göra en socka till sig själv, då ritar man av sin egen fot. Ska man göra åt någon annan kan man till exempel använda en sko, en gummistövel kan man ta. Och så ritar jag bara runt den. Och sen så ritar jag runt, och jag behöver krympa så här att det krymper ungefär 40%. Så då ritar jag, nu har jag klippt ut den här redan. Man tänker sig att jag har den här uppifrån, men också att den ska ligga ner så jag får med skaftet. Och så ritar jag ett par centimeter och jämnar ut också. Jag behöver ju inte ha den här avsmalningen med. Från att ha den här pappersmallen så klipper man ut en mall i tyg. Jag har klippt i jeanstyg som är lite styvt. Det är ganska bra. Och den här ska jag lägga emellan de olika ullfälten sen. Men jag ska visa. Och nu när jag lägger ut de här kardfloren, då lägger jag ut det som tegelpannor, liksom att de överlappar varandra lite. Så om det där är det första, då kommer nästa och ligger lite över så. Och nästa lager ligger lite över det, så. Och nu ska jag jämföra med den här hela tiden också. Och jag behöver ha ull som sticker ut på sidorna, men inte så här mycket, så det räcker med några centimeter, 2-3 kanske egentligen, för sen när jag har vatten på det här så kommer det tryckas ut ytterligare. Men jag behöver ju mer, som ni såg. Så där.
Då har jag lagt dem som tegelpannor åt ena hållet. Se om det räcker. Aha. Då lägger jag ett lager som tvärs över här också. Så att det finns fibrer som går åt alla håll och kanter. Både så och så. Så kan de gripa tag i varandra bra när vi börjar filta. Då har jag min såpa, mitt såpvatten här. Jag blöter ner lite mitt på här faktiskt. Det får man göra som man tycker. Och så trycker jag ner det där och får man vara lite försiktig. På med mer vatten, trycka ner och så försiktigt bearbeta. Bara väldigt lätt på handen så här. För det är väldigt lätt att man råkar, vad ska man säga? Ja, att det far iväg och det blir lösa små tungor i ullen. Eller att det blir hål. Och så har jag sett att jag lämnar kanter. För det är där jag sen ska lägga på den här mallen. Så nu ska jag prova. Ja, lite längre ut ska jag. Och hela vägen upp. Men de här kanterna ska sen vikas över. Men jag spar ut dem så länge alltså. Tills mallen kommer på. Då lägger jag på mallen här nu som ska ligga emellan de två olika ullagna så att det inte filtar ihop sig. Så jag lägger ut den så. Och så ska jag vika över det här som jag har lämnat torrt. För att det ska kunna filta ihop sig med den andra sidan. Men om det är väldigt mycket så tar jag bort. För annars blir det onödigt tjockt. Och så blir det liksom tjockare mitt på sådär. Det vill man ju ta. Så jag drar bort lite där. Då viker jag över den här andra halvan. Så. Här blir det nästan som en glipa. Då tar jag lite extra ull och lägger till där. Så. Och så börjar jag som jag gjorde förut. Börjar blöta den här sidan nu. Blöter. Och trycker ner. Och precis som jag gjorde med andra sidan så ska jag spara ut de kanterna. För det ska ju vikas över på andra sidan. Blöta ner den igen. Och nu öppnar jag upp den här. Ibland har det filtat ihop sig lite med mellan tyget här. Och då får man bara sära lite försiktigt. Men här hade det inte gjort det än. Och då kan jag hålla emot och jobba med båda händer. Egentligen få den här skarven att filta ihop sig så. Ja, det här ser bra ut. Jag ska vika över på andra sidan också ju. Så lägger det där försiktigt, blöter ner. Och jag har också nytt varmt vatten här för det är jätteviktigt. Och då går det, man märker det, då går det mycket fortare. Så. Insidan hade inte velat filta ihop sig så bra. Ja, den kommer loss här. Så. Nu har vi en ganska stor socka jämfört med hur mycket den ska krympa. Så vi har lite arbete att göra. Och hälen som sagt, den ska ju inte bli alldeles platt. Så nu sätter jag in handen här så det blir lite mer tredimensionellt. Så, nu har jag kommit en bra bit på vägen. Den har krympt ytterligare. Då kan jag börja valka den här. Och då finns det egentligen 3 olika hjälpmedel. Man kan ha en gammal hedlig tvättbräda. Den är lite snällare mot ullen kanske. Eller en sån här tovbräda eller tovträ. Jag tror att jag ska använda mitt tovträ för då vet jag exakt var det krymper. Det tycker jag är skönt. Eftersom jag är noga med att passformen ska bli rätt och likadan som den andra i det här paret såklart.
Blir den för blöt och vattnet är kallt så kramar jag ur det. Och så på med varmvatten. Så får man inte glömma bort hur man vill ha formen, för det är lätt att det blir små fula knölar och sådär där det ska vara runt och bekvämt ska det ju vara också. Så nu har den här valkat ihop sig bra och kommit ner i storlek. Så att den här är ju faktiskt färdig. Och nu sköljer jag ur såpan här. Och även om såpa är ett rengöringsmedel så ska man tvätta ur med ett milt eller ett milt tvättmedel och handtvättmedel. Och ska man inte bearbeta den mer, för då kommer den krympa ihop ännu mer. Men det är så att om det finns kvar en massa såpa i det tovade, så kommer det, alltså dels kommer den här ljusa ullen gulna med tiden, men också att det blir skört. Så att tvätta ur, och för att torka den så rullar jag in det i en handduk. Hård rulle och pressar ur vattnet så. Här har vi det färdiga paret sockor.